två höger minus nyper. 15 kvar. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör! 120. K höger minus som nyper. Till krön 40. Pass upp. Svag höger minus. Omgående K vänster över krön. Omgående K vänster över krön. 40. Tvär höger plus över krön till tvär vänster. 40. Medium höger över krön. 50. Medium höger minus 60. Full vänster nyper något över krön. 30. Upp en vinkel höger. 40. Medium vänster plus 120. Lyft i tvär vänster plus. 80. Krön 100. K vänster över krön. 60. Sen tvär vänster över krön. Till tvär höger minus. 80. Medium vänster över krön 150. Sen K höger plus sten ytter. 80. Svag höger minus 50. Litet krön tvär vänster minus. 60. Svag höger minus nyper något över krön 30. K vänster minusen. Till tvär höger minus halvlång. Kinks 120. Dubbelvarning. K höger plus över lyft. Träd ytter 100. Medium vänster över lyft 30. Medium vänster plus 60. Svag höger minus nyper något 40. Kort medium vänster plus 50. Medium vänster plus 60. Svag vänster 40. Medium höger plus halvlång. Pass upp nyper minus över krön 40. Pass upp K vänster plus i vägskäl stolpe ytter. K vänster plus i vägskäl stolpe ytter. Smalt. 30 medium höger minus över krön. 50 K vänster. 60. Litet krön till medium vänster. Till medium höger plus öppnar. 80 K höger plus hinder inner. 100. Inga hinder kvar. Nej. Tvär vänster plus 40. Svag höger minus 40. Pass upp svag vänster minus i medium höger minus över lyft sten inner smalt 120. Tvär höger plus 150. Dubbelvarning. Tvär vänster minus över krön. Pass upp smalt. Till medium höger plus halvlång nyper 60. Tvär vänster. Tvär vänster kommer. Svag höger minus till krön förbi vägskäl 40. Svag vänster 80. Svag höger 150. Medium höger nyper medium minus. Medium höger nyper minus, förlåt, över lyft. Smalt här till medium vänster. Till mitt full höger över lyft 80. Svag vänster förbi vägskäl 80. Dubbelvarning. Svag höger över krön till tvär vänster över bro. 50. Svag vänster över krön 300. Svag höger minus halvlång över krön 50. Kort svag vänster minus till medium höger till svag vänster över krön sten ytter 60. Svag höger förbi vägskäl 60. Svag vänster minus. Svag vänster minus till medium höger minus. Medium vänster plus. 60. Svag höger 60.
Håll höger över krön 80. Kort medium höger i vägskäl 150. Medium höger 80. Medium vänster minus öppnar halvlång. Öppnar och nyper halvlång. Medium vänster minus. Till tvär höger minus sen. Den är halvlång först. Sen kommer tvär höger minus. 120. Vad var det? Ingen aning. Litet krön. 50. Medium vänster plus. 100. Full höger. 100. Litet krön. 60. Medium höger minus. Nyper något. 40. Medium vänster minus. 120. Medium vänster minus. Halvlång. 120. Upp en vinkel vänster i vägskäl. 60. Svag höger över litet krön 150. Medium vänster till full höger. Krön 80. Medium vänster 50. Tvär höger plus. Medium vänster först 50. Tvär höger plus 50. Medium vänster minus till tvär höger minus 80. Full höger 60. Svag vänster, nyper tvär minus, räcke ytter trångt. Till medium höger. Till krön 80. Full höger till medium vänster som nyper K. Medium vänster som nyper K, pass upp här. 30. Sen upp en vinkel höger. Pass upp sten inner i vinkel höger. Till K vänster uppnår och nyper. 100. Medium höger minus öppnar och nyper K minus. Kommer snabbt på här nu. Nyper K minus kommer snabbt på här. Där. Och öppnar. 50 medium höger plus 30 K vänster plus. Till full höger över krön 180. Full höger till K vänster. Kommer K vänster här. 60. Pass upp tvär höger över sprätt. Öppnar halvlång och nyper. 40. Det kommer upp en vinkel vänster över krön. En vinkel vänster över krön. 30. Medium höger plus över lyft. Medium höger plus över lyft. 50. Medium höger minus hinder inner. I krön. Medium vänster plus. Till svag höger. 60. Medium vänster plus 150. 150. Full vänster till medium höger minus. Pass upp. Medium höger minus. Först. Pass upp. Lyft. 60. Svag vänster över krön. 120. Svag vänster över krön, nyper något över krön. 80. Tvär höger plus över krön. Till medium vänster minus, öppnar halvlång. 40. Krön 40. Medium vänster plus 60. Håll medium vänster plus 60. Håll höger över krön 120. Sen kommer en vinkel höger här nere. 150. Lyft 50, medium vänster till medium höger, öppnar lång och nyper. Till krön 120, medium vänster minus 60, medium vänster öppnar och nyper minus 40, K höger plus, 40 är K höger plus. 120 förbi vägskäl. K höger plus. 50. Svag vänster minus 100. Litet krön 50. Pass upp K vänster plus. Ner över krön. 30. K höger 60. K vänster minus.
på vänster minus till krön. 120. Medium vänster minus 30. Medium höger plus till medium vänster över krön 50. Pass upp krön, öppen vinkel höger vid björk, lucka till svag vänster minus. Till krön 60, tvär vänster plus till tvär höger minus. Till medium vänster hinder inner 50. Medium höger plus över krön. K vänster plus 60. Lyft till tvär vänster. Alltså lyft till tvär vänster 40. Svag höger över krön uppe tvär 50. Svag höger över krön, lång, nyper minus 40. Medium vänster över krön, nyper K. Nyper K i medium vänster över krön. Till K höger plus 100. Förbi mål. 200 efter mål. Där är mål.